Hallå där. Hallå där. Ge oss ut i världen idag, tänkte jag. Men vi börjar med något väldigt svenskt. Falukorv. Det är tråkigt. Ja, det är vädret faktiskt. Ja, just det. Eller konsekvenserna av vädret. För jag vet inte om du är bekant med det. Det har ju inträffat istid. Och då är det enda man pratar om att det är kallt. Och konsekvenserna av att det är kallt är ju att det bildas is på sjöar och hav. Och det här är ju det enda man pratar om nu, tänker jag. Och då ska vi vara en folklig, tydlig och transparent podd som pratar om det folk pratar om. Ja, du och jag som är Martin Nilsson och Joakim Rönning. Det är vi, just det. Istiden. Ja, istiden. Och jag är ju en person som underskattar risk med is. Aha. Ja. Hur är du? Nej, jag är inte en sån som vandrar runt på mellan holmarna i Stockholm. Inte? Nej, det är jag inte. Men jag skulle inte säga att jag är särskilt rädd för det så. Jag dras till liksom de fasta installationerna, parken, Vasaparkens hockeyrink till exempel. Ja, jag åker mycket skridskor nu på sjöarna. Är det för sjöarna på Mälaren runt Stockholm. Är det för att du har relanserat din hockeykarriär? Det är inte bara därför. Det har jag gjort. Det är ju liksom... Det är ett litet motvallsperspektiv kanske man skulle säga. För det är många här i Stockholm som är väldigt, väldigt rädda för isen. Och det kan man ju för all del få lov att vara. Men så farligt behöver det ju inte vara ändå. Om man har lite liksom... Dubbar. Folkvett bara. Dubbar. Nej, men det har ju varit smällkallt i 3 månader. Typ. Då är det is. Tjock. Men det var ju flera som drattade i här. Jo, absolut. Men det gick bra. Men då är det ju det här liksom diskussionerna som man för om man är på kärnissidan eller vårissidan, hur nära den så kallade rännan man kan gå och så vidare. Och det var ju några som hade gått för nära rännan då i Riddarfjärden. Men jag vill höra mer om det gick bra med dem. Så att, det är väldigt lyckligt att det gick bra med dem. Men vad är det för motvallsperspektiv? Jag förstår inte riktigt. Men jag känner typ vill ljuga om att men fan, vi åkte stadsbuss på Klarälven till skolan varenda vinter när jag var barn. Vilket vi naturligtvis inte gjorde eftersom att Klarälven är ström som en fors. Ja, och så. Det blir inte is där. Ja, det kan det bli. Men inte så liksom givet att det blir det. Nej. Och så. Men jag i alla fall att jag överavdramatiserar lite grann. Ja. Så du bjuder på ytterligare en sån här i raden av, har du sett om här, Why Women Live Longer Than Men? Kan man säga. Du ska ut och visa dig på isen. Exakt. Men ja, det finns ju andra typer av tunn is också. Och då tänker jag att det är dags att bjuda in dig som inte är så intresserad av naturlig is. Eftersom att tunn is när det kommer till svårbegripliga ekonomiska fenomen, där är du en fena. Otroligt intro. Svårbegripliga ekonomiska fenomen som kan tendera att utlösa dominoeffekter. Det är ju ditt specialområde. Vår podd. Ja. Så nu ska vi prata om en sån som är extrem, som är experimentell och som kanske är lite dum. Svårbegriplig ekonomiska. Och så ska vi göra det tillgängligt. Gud vad trevligt det ska bli. Jag är faktiskt väldigt taggad. Ska vi säga vad vi ska prata om? Gör det du. Okej. Vi ska prata om vad som förutspås bli lite av ett paradigmskifte i världens ekonomi. Med utgångspunkt i den, vad kallar det för, experimentverkstad där allt började. Ja, men nu säger du det ju inte. Vi ska prata om Japan. Ja, vi ska prata om Japan. Ja. Varför ska vi göra det då? Eftersom att det ser ut att kunna bli ett sedelärande exempel på hur man som stat ska, eller inte ska, kan det också bli, navigera ut ur djup skuld och feta balansräkningar. Du läste givetvis rubriker här tidigare i veckan om vad Finanspolitiska rådet sa till Elisabeth Svantesson. Jag läser inte så jättemycket, men de tycker att det är för mycket, för stor budget, noterar jag. Nu kommer vi aldrig bli fria. Just det. Drog du ut Göran Persson? Eller var det Göran Persson? Det var Ernst Wigforss. Tackar som frågar.
Den som är satt i skuld är aldrig fri. Ja, precis. Fånigt uttalande. Men, ja. De var jätteoroliga, Finanspolitiska rådet. Och då har vi ju ändå bara en bråkdel av den statsskuld som många andra av de utsatta länderna, däribland Japan, har. Och nu ska ju då Japan, tänker jag, visa oss vägen ut ur skuldberget. Jätteintressant. Vi tar en jingle och så pratar vi mer. Det slår mig att, det har ju framgått redan. Världen är i samma psykologiska läge som oss som överavdramatiserar isens faror. Sådana som dig. Så, ja, det var ju en väldigt skarp och snabb och taktfull poetisk inramning av det här avsnittet igen. Men nu ska vi liksom komma in i ämnet här lite grann. Ämnet som är Japan. Så en världsekonomi på tunn is. Ja, det är det du ska prata om. Precis, det är det vi ska prata om. Eller det vet vi ju inte om den är. Och det är ju det som gör den här poetiska uppladdningen så briljant. Långsamt briljant. Om jag säger det själv. Att liksom det finns en osäkerhet i att liksom vi vet inte riktigt om eller hur länge någonting håller. Där kommer isliknelsen. Där kommer den. Är det kärnis? Är det våris? Det finns en pedagogik. Men jag känner att jag måste ta över om vi ska ta oss någonstans. Slow content pedagogik. Ja. Alla som har något slags intresse för ekonomi vet ju att vi levde väldigt länge med extremt låga räntor under många år efter finanskrisen. Och att skulder då kunde växa sig enorma. Det här var skulder man kan tänka sig både på individnivå, alltså med bolån eller krediter som var extremt billiga. Men för resonemangen här tänker jag att man lutar huvudet mot den statliga nivån framförallt, statsskulden. När skulder har växt sig så enorma så är det inte lika kul när centralbanken inte längre är stödhjul. Alltså stödhjul i då de här superlåga räntorna och stödköpen och så vidare. Så att när räntorna stiger, alltså när stödhjulen tas bort, då blir den här skulden plötsligt väldigt dyr. Och det är det som är lite tufft att navigera sig ut ur. Det är så du tänker, eller hur? Ja, och då finns det ett land som i det här sammanhanget som på många sätt blir det en värdemätare för alla andra. Och det är ju experimentverkstan där allt det här tog fart. Laboratoriet. Ja. Där det börjar det här med extrem penningpolitik som ju förts i hela västvärlden sedan ett tag tillbaka, närmare bestämt den globala finanskrisen 2008. Ja. Och det här är Japan som du pratar som experimentverkstad. Ja, och varför är Japan intressant just nu då? Frågar jag dig. För där har man hållit på med extrem och experimentell penningpolitik allra längst. Ja. Alltså ungefär 30 år. Så det är lite av tänker jag mig, en framtidsversion av vad som komma skall i problemväg för resten av världen. För resten av världen kommer väl börja närma sig det här också, eller det finns risk i alla fall. Ja, om man ska närma sig någon sorts normal så blir det ju så. Men om vi ska liksom gå till botten med vad experimentell och extrem penningpolitik är för någonting. Och det ska jag berätta. Men tack. Jag tänker först att man får säga tack till inflationskrisen vi har haft. Det var en sponsor vi har, eller? Inflationskrisen säger vi tack till. Det är den närmsta sponsor jag har. För att efter inflationskrisen eller under så har inflationsexperter blivit lite åtråvärda. Det är jag glad för. Ja, det är inte liksom bara inflation i priser. Det är din egoism som talar. Ja. Och inflationskrisen är en sponsor av hela dig. Ja, det är inflationskrisen som har gjort att jag har fått inflaterad tv-tid till exempel. Just det. Du är överallt. Många journalister som ringer, förutom du, som vanligt. Det andra stora, tack för det. Den andra stora vinningen, det är folkbildningen som det här har fört med sig. Alltså människor vet att centralbanken höjer räntan för att bromsa ekonomin, man sänker räntan för att gasa igång ekonomin. Och för att på ett enkelt sätt förstå vad jag menar med extrem och experimentell penningpolitik, då vill jag att vi tänker oss tillbaka till en era där man stod inför att man var tvungen att sänka. Alltså man hade väldigt låga räntor, men var tvungen att sänka ytterligare för att kunna nå till inflationsmålet på 2%. Och verktyget man hade för att stimulera ekonomin, det var ju just det här ränteverktyget. Men när räntorna redan var i botten, då behövde man ju, och man ändå behövde mer. Ja, för att inflationen inte kom ändå. Ja, exakt.
då började man luta sig mot det som jag kan kalla för extrem eller experimentell. Så den experimentella delen, det är väl då alltså minusräntor, stödköp på finansmarknader, den typen där man så här ville ge lite extra skjuts. Och varför blev Japan där det här laboratorieexperimentet började? Det började med en kris. In the land of the rising sun, a shadow fell. A tale of prosperity turned to a somber spell. The bubble burst, dreams shattered like glass. In the wake of Japan's economic impasse. A nation once booming, now in despair. Caught in the grip of an economic snare. Och det blev mer än bara en finanskris, skulle man kunna säga. Jaha. Jo, men det blev en... Hur då? Jo, jag tänker att det blev en förmögenhetskollaps. Liksom. Alltså som det kan bli när tillgångar som köpts med billiga lån blir avsevärt mindre värda över en natt, samtidigt som lånen då vars ränta plötsligt är väldigt mycket högre, måste fortsätta betalas och amorteringen ska också betalas. Och det här slog väldigt hårt mot hushåll och företag. Och det här ledde då till en kraftig inbromsning i konsumtionen, i efterfrågan. Och det blev en historisk chock som var så djup att Japan blev som förlamat. Och det jag menar med att det är någonting mer, det är att det liksom formade det ekonomiska beteendet för en generation som gick igenom det. Ja, just det. Och det är då att tillgångar försvinner över en natt och sen så ligger skulderna kvar som man har tagit när det har varit jättelåg ränta. Aha. Plötsligt så går räntan upp och då påverkas efterfrågan i ekonomi, för man konsumerar helt enkelt inte längre, utan man måste ha sina pengar. Antingen betala ränta eller så sparar man kanske för att man är jätteorolig för att men det kommer en ny kris. Fanders igen. Och ja, det är ju konsumtion som håller upp ekonomins inflation. Ja, det är motorn. Och man kan säga då här att hela Japans ekonomiska psykologi gick in i något ängslighetsläge istället. När den här krisen då tog fäste. Vår is-mode. Ja. Så vad gör Japan då liksom? Ja, de åker inte stadsbuss. Nej, de åkte inte stadsbuss på Klarälven. Det gjorde de inte. Allting kändes istället som förrädisk våris. Ja. Och då bromsade ekonomin in dramatiskt och då kom farhågor om att allt var på väg att stanna i samband med att allting bromsade in. Den här klassiska onda cirkeln som bara tar tag i allt. Och det här föranledde då krisåtgärder. Just det. Och därför vi pratar om kris från första början. Just den extrema penningpolitikens startskott. Just det. Och då vill jag väga in med ett väldigt allmänbildat ord och ta lite stilpoäng. Ta du dina stilpoäng. Likviditetsfälla. Ja, det kan vi ta upp. Alltså, centralbanken sänker räntan, men ingen vill låna pengar ändå eftersom att oron inför framtiden är så djup att alla fortsätter spara istället för att konsumera eller investera. Just det. Alltså pengar är billiga, räntan är superlåg, men det är ingen som vill låna pengar ändå. Alla vill spara pengar. Ingen vill konsumera eller investera. Och ingen är ju hårt att säga, men det går ner i alla fall. Ja. När fler inte vill göra det så påverkar. Och tillväxten drabbas ju då. Och då visar det sig att det är uppenbart så att det spelar ingen roll hur långt man sänker räntan, för det här är någonting som sker inuti folks huvuden nu. Och alla lägger pengar i madrassen hur långt man än sänker räntan ungefär. Och då får man ju till slut motsatsen till inflation. Men det är ingen som trycker på i efterfrågan. Deflation får man då. Allt det här hände ju i Japan. Det gjorde det. Och det inte bara hände, utan man fastnade ju i det. Man fastnade till och med. Och man blev det första landet som fastnade där. Man kan väl argumentera för att det är många som har fastnat där. Så att Japan är ju inte det enda, skulle det visa sig. För när krisen kom till hela världen sen då, globala finanskrisen 2008-2009 där, då tittade ju andra länder på, nu är vi fast i en kris här, vad ska vi hitta på? Finns det något annat någon annan stor modern ekonomi som har levt sig igenom en kris, och hur gjorde de? Och då hittade man ett lärande exempel på krisekonomi i Japan. Just det. Ganska snabbt. Och det Japan hade gjort
var ju när krisen kom att säga stopp. Nej, men det de gjorde, de fryste krisen. Alltså istället för att ta kostnaden för den. Vi kan ha lite kris, men inte mer kris än så här. Det blev tänker lite man. kris, jag förstörde min penna. Ja. Men istället för att ta den kostnad som är ganska mycket, det kan vara ganska mycket armod när man ska städa ur en skuld Just det. ur systemet. Så det ville man inte, så istället så liksom permaterade man den här krisen och höll skulderna i schack. Man lät dem vara där, fryste krisen genom att sänka nollräntan. Då kostar inte skulderna så mycket längre. Ja, sänka räntan till 0 menar du? Inte Ja. sänka nollräntan. Eller det gjorde man ju också, man gick ju under 0 till slut. Men ja, Ja, förlåt. snyggt. Ja. Jag tänkte, Ja. exakt. Man sänkte ner det till 0. Och dessutom så började man med allt det här, alltså det experimentella delen som är minusränta och stödköp och så vidare för att kunna hantera de här skulderna. Så skulderna fick leva vidare. Ja, Är just det? det. Ja. Och sen satte det så kallade QE-tåget fart. Ja, Kvantitativa lättnader. Det är ju ett sånt begrepp man kan slänga sig med om man vill låta påläst. ja, jag kände Du gör direkt. ofta det. Jag slänger mig med det. Ja. Mm. Det kanske är din yrkesroll också. Jag vet inte. Jo, det är det. Men nu kan ju du få chansen att berätta vad det är för någonting. Tack. Detta mytomspunna begrepp som signalerar. Nej, men så jag berättade ju Smart. nyss om experimentell penningpolitik genom att berätta att man behövde mer gas i ekonomin, men räntorna var redan i botten så man kunde inte sänka dem mer. Och då vände man sig till kvantitativa lättnader. Och förenklat så kan man säga att centralbankerna som har monopol på att trycka pengar, de skapade pengar som de använde till ett väldigt specifikt syfte, att köpa statsobligationer. Och när man då köpte statsobligationer så tryckte man in pengar i det finansiella systemet för att då få fart på inflationen och tillväxt. Det skulle ha lite samma liksom, effekt som att sänka räntorna, göra pengar billigare. Mm. Men när centralbanker kommer in som storköpare på statsobligationsmarknaden så konkurrerar de ut de andra köparna. Och det här var De lite tränger liksom- sig i butiken. Ja, Ja. de tränger sig precis i butiken för att det finns ju människor eller institutioner eller vad det kan vara som har velat köpa statsobligationer tidigare. Få lite ränta. Ja, få lite ränta till väldigt låg risk. Statsobligationer är ju typiskt sett det med minst risk i en finansmarknad. För att det som ska ske för att du inte ska få tillbaka pengarna är ju att staten inte har råd att betala längre. Landet går i konkurs. Ja, och det sker ju inte för de flesta halvt välmående länderna i alla fall. Jag kan inte komma på ett enda faktiskt. Och det som hände då, det vi ville komma till, det var ju det här att de befintliga köparna trängdes ut ur butiken när centralbankerna kom in och skulle köpa plötsligt. Just det. Fanns inte tillräckligt mycket plats. De söker ju sig då istället till det näst bästa alternativet. Just det. Lite mer risk. Ja, Men ändå en om avkastning som jag vill ha. statsobligationen var det mest säkra, så gick man då till, jag vet inte, någon bostadsobligation eller en företagsobligation med väldigt låg risk. Ett stort stabilt företag kan ju ofta vara nästan lika säkert som ett land. Liksom. Just det. Men det blir en kedjeeffekt, en dominoeffekt. Ja. Eftersom att Ja. när... Dragspelseffekt tänkte jag på, men jag vet inte. så folklig på något sätt. Dragspelseffekten, vår nästa podd. Ja. Det blir det inte. Nej, men för då trycks de ju ut. Alltså, så de trycktes ut ur statsobligationsbutiken, ur fastighetsobligationsbutiken, ur företagsobligationen med Just hög det. risk till låg. Ja, Och här fattar. skiljer sig ju Japan från typ alla andra, i alla fall större länder, med hur långt man gick i sin i sin roll som extrem penningpolitisk experimentverkstad. Ja. För till slut så man stannar ju inte kvar i obligationsmarknaden alls. Man går ju hela vägen till att faktiskt börja köpa aktier. Och det är ju spexigt alltså. Ja, och då... Eller, alltså man köpte börshandlade fonder, så kallade ETFer. Ja, det gjorde man. Det är häftigt. Det är väldigt häftigt. Och så långt gick ju inte övriga världen efter finanskrisen 2008. Men vid det laget så var ju det här, alltså 2008-2009, då var ju det här med kvantitativa lättnader och extrem penningpolitik i Japan. Det var ju liksom, vi gör så här. Det var vardag liksom i Japan. Och det var ju här liksom efter, alltså när det här blev normaliserat, har det väl aldrig blivit, men när krispolitiken liksom blev en grej man ägnade sig åt, det var ju då det här härliga begreppet buy the dip fick sig en
riktig revival. 2010-talets investeringsstrategi. Ja, det är precis vad det är. Men jag tänker att vi har hoppat över ett litet steg bara i pedagogiken så att vi ringar in, fångar in alla. Och det är att vi har ju beskrivit att centralbankerna köper statsobligationer. Ja, när man gör det här på stor skala och länge under lång tid, då ansamlar man ju sig en stor del av statsobligationsstocken. Det är det som är centralbankens balansräkning. Ja. Där ligger de. Men man kan inte köpa alla som finns där. Klart för att man kan, men då finns ju ingen marknad kvar. Men när man börjar liksom närma sig lite kritiska nivåer, att det är centralbanker nu som äger 30, 40 och 50% av... Bank of Japan äger 50% av statsobligationsstocken. Då börjar man redan där snegla efter, finns det någon annan butik som vi borde gå in och köpa i. Så att det är inte bara att man genom den här dominoeffekten eller dragspelseffekten som vi pratade om trycker ut investerare på riskskalan till mer riskfyllda alternativ, utan det är också så att centralbanken rör sig på riskskalan mot, när man har handlat klart statsobligationer, när de är slut, då går man till fastighetsobligationer och så till slut hamnar man där du sa på aktier. Ja, men tack för den lilla inringningen av pedagogiska skäl. Tack. Ja. Men nu, hur skulle du förklara buy the dip-fenomenet? För det måste vi... Jag tycker att du plockade det ganska bra. Alltså, varje börsnedgång studsar tillbaks ungefär lika snabbt som den uppkom. Just tack vare att det finns sådana centralbanksstimulanser här i botten som trycker ut köpare på riskskalan. Just det. Jag kan låta någon förklara det här ännu mer pedagogiskt faktiskt. Vem? Jag vet inte vem, men jag vill ta upp det så här att det finns de som tycker att jag svär för mycket på den. Det kan jag hålla med om. Jag tycker det är coolt. Ja, men nu kommer det sväras här och det är inte mitt fel. Det är inte jag som svär, utan en YouTube-film som förklarar buy the dip-fenomenet på ett jättepedagogiskt sätt. Och det är ett klipp på lite drygt 3 minuter. Det är konstigt att slänga in det här kanske, men det är så bra att man måste göra det. Vi är inte kända för att göra korta poddar. Nej, förvisso. Men häng med nu. Och nu kan man ju liksom ta tillfället i akt och titta ner i sin Spotify-app till exempel. Eller om man kollar någon annanstans där det är video. För vi gör ju det här på video också. Så kan man ju se det här klippet kanske. Okej. Jag är så nu supertaggad. Nu blir det konstig pedagogik. Ja, nu kör vi. Svordomar. Visa. I love this market. I really do. It is so easy to make money. Oh, really? You have the US government promising everyone that they will buy everything forever. How can it be difficult to make money in that environment? You just have to make sure you buy it before they do. You have to buy the dip. If you don't, then you're a fucking idiot. I don't know. I am getting very scared. It feels like we are at the top of the market, and as soon as I start buying the dip, the market will finally crash and I will wipe out what little I have left from being short. Did you not hear a single word of what I just said? Buy the fucking dip. But, are you not worried about the bigger issues at play? Sovereign leverage, Asian deflation, domestic unemployment, job migration, dollar debasement, trade protectionism, Keynesian liquidity traps and so many more issues greater than both you and me. Buy the fucking dip. If you don't, you're a fucking idiot. Sooner or later the truth will dawn on people that Bernanke is merely inflating asset prices without any bearing on GDP growth or unemployment. And the markets will be in free fall. Buy the fucking dip, you fucking idiot. But I lost most of my money on this rally having tried to be short. Just borrow some money at a ridiculously low interest rate, and just buy the fucking dip. This only works if you go around and tell all your friends and family to do the same. That way, when they are buying more expensively than you can sell back to them and collect your money. But is that not very similar to a pyramid scheme? I mean, the elevated market does not reflect increased earnings expectations of the companies that are rising. It merely reflects the expectations of people already long that more people will come in and buy the dip. Or am I missing something? Just shut up and buy the fucking dip, you fucking idiot. Otroligt konstigt. Ja, men en oerhört bra instruktionsvideo också. Om man hade sett den 2010 typ. Och sen bara investerat enligt den devisen under hela 10-talet. Och över pandemin också för den delen. Det blev ju så där, såklart. När centralbanken då tog på sig rollen som finanssystemets
stötdämpare, eller vad man ska säga. För det funkade ju. Det blev ju ingen liksom, totalkrasch i systemet, det blev inga bankkollapser, det blev ingen depression. Alla de här, Ingen anarki. man liksom klippte bort hela nedsiderisken på de här extrema scenarierna. För där visste man att det här är too big to fail. Ja, just det. Här kommer vi in och stöttar. Och då blev det lägligt att köpa botten by the dip. Ja. Det blev liksom ett permanent uppehållstillstånd. Den här världen utan de extrema kriserna. Men det hände ju någonting annat också under den här by the dip-eran. Och det var ju att ekonomin tappade fart. Alltså du kanske tjänade ganska mycket pengar på börsen, men realekonomin som är den riktiga ekonomin, den viktiga ekonomin, den hade låg tillväxt. Och man gick från låg inflation till ingen inflation och risk på deflationssidan. Och den här bilden av att välstånd, att det skulle vara någonting som förbättras från generation till generation, den suddades ju ut. Ja, just det. Det visade sig att stabilitet nog ändå gick att köpa, men att priset var stagnation. Just Man det. kunna sammanfatta det. Och jag ska tillägga här, för vi har pratat väldigt mycket penningpolitikssidan nu, att det är de som är inne och köper statsobligationer. Man gjorde många försök på att få fart på den här stagnationen, putta bort den genom finanspolitiken. Ja. För den blir ju också påverkad. För det var ju fruktansvärt billigt att låna av staten. Och man gjorde många försök, vi kan komma in på det kanske. Men det blev aldrig någonting som fastnade och gav någon fart, utan det blev bara ett växande skuldberg. Ja, precis. Och när man köpte stabilitet då, alltså att centralbanken köpte statsskuld, så att det liksom blir en självgödande skuldsättning. Både i Japan och många andra länder, då det blir höga statsskulder. Ja. Även om ingen annan gick i närheten av så högt som Japan. Nej, för Japan har en ojämförligt hög. Det har de. De har en sån här efterkrigslik statsskuld som man bara ser då. Man ska inte skratta här, det här är ju hemskt. Ja, fast, ja. 230% ligger Japans så kallade skuldkvot på. Alltså skuld som andel av BNP. Och det här med statsskuld är ju en grej i världsekonomin nu, för att det är så många som har en liksom historiskt hög statsskuld. I USA också ju. Det pratas det ju till leda om. Ja, men deras var ju så hög så att ränteutgifterna var väl den största budgetposten. Ja, den börjar närma sig försvaret. Ja, exakt. Och har klättrat förbi många andra liksom, stora utgiftsposter. Så det är så här, men ja. Hur länge är det här hållbart liksom? Och vad ligger USA på? USA ligger på 120-130 någonstans. Så det är hälften ungefär av Japans nivå. Så om vi ska ta in någon västerländsk i övrigt skuldbov, så är Italien ett bra exempel. 140. Italien är bra. Frankrike och UK nämner jag utan att veta exakt vad de har. Det var ju dumt. Ja. Nej, men kan väl, jag vet inte, väga in Sverige också, för där har vi ju andra änden av. Ja. En tredjedel av BNP ungefär, ja, 30-35%. 35%, ja. Precis. Här är det ingen action. Men vad som i andra länder hade betraktats som liksom total, nu kommer haveriet snart nivåer. Alltså vi får ringa IMF och be om nödlån nivå. Det fixar ju Japan uppenbarligen ändå. Ja. Det är ingen kris och panik på gatorna och torgen i Tokyo dagligen. Direkt. Så det funkar ju uppenbarligen utan att destabilisera Japan och ha 230% skuldsättning. Det kan man ju tycka är lite konstigt kanske. Det kan man väl tycka. Ja, men det har väl att göra med det vi sa tidigare. Alltså att centralbanken köper så mycket av statens skuld. Och eftersom att det är centralbanken som sätter räntan, så kan staten lite grann i samverkan med centralbanken koordinera räntan. Alltså så att räntekostnaden för statsskulden förblir hanterbar. Att det är liksom det är en viktig del i det hela. Och det sätter ju fingret på en annan i vår tid brännande fråga, nämligen den om centralbankers oberoende. Som vi var inne på i förra avsnittet bland annat. Det skrivs och pratas väldigt mycket om det här med centralbankers oberoende. Och liksom när centralbanken som Bank of Japan då
kan man argumentera för att den är självständig om man är liksom helt bunden av finanspolitiska drag, vad de gör i sin räntesättning liksom? Eller är alltihop bara finanspolitik? Man kan väl argumentera så, men alla vill inte lyssna på det örat. Nej, tror jag. men om jag vässar min fråga då, så får du kanske svara. Okay. För hur kan man argumentera för att Bank of Japan överhuvudtaget kan sätta en ränta självständigt om en för hög ränta skulle spränga den stat som man har det penningpolitiska mandatet hos? Just det. Men jag tycker nästan att... Alltså det landet där man ska hålla prisstabilitet, det blir en budgetbomb som kommer explodera om man höjer. Man spränger sig själv om man skulle höja räntan. Och jag tycker nästan att den här frågan sätter fingret på allting. Alltså att det faller lite grann på sin egen logik. En bra fråga. Du är ju journalist. Om statsskulden är så stor att en ränteuppgång hotar hela statsbudgeten, då skapas ju något form av ett implicit tvång. Och det är liksom, vill jag vara tydlig med, alltså det är ingen politiker som ringer till centralbanken och instruerar dem vad de ska göra. Det är liksom, det är marknaden och statens själva struktur som gör det här jobbet. Och det blir underlag för räntesättningen, får man säga. Så det är ett strukturellt beroende, det är inte ett formellt beroende. Och man ser de här reaktionerna i marknaden på andra ställen också. Att det liksom det blir vakthundar i olika delar av ekonomin som gör sig uttryck när det inte längre, det här kommer inte funka. Även om man ska vara självständig så begränsas man av samma ramar, menar jag. Ja, man begränsas av ekonomiska realiteter snarare än att man är ska man säga, tvingad av politiker, alltså regeringen, att sätta räntan på ett visst sätt då, typ. Ja, så kan man resonera. Man måste inte. Eller man skulle också, följ med mig här, kunna resonera att det är omöjligt att kalla det för obundet, alltså självständigt, när det bara föreligger juridiska möjligheter att höja räntan. Men att det är staten som styr de marknadsmässiga förutsättningarna. Ja, det är ju delikat det här, för det är, om det ändå är liksom den här statsskulden då som pumpats upp med centralbanken som möjliggörare, om det nu är den som har växt sig så stor att liksom självständiga höjningar baserade på någon sorts utredning och åsikt om att nu behöver faktiskt räntan komma upp. Finanspolitiken har ju vunnit om det är omöjligt, tänker jag. Ja, och det är väl därför den här debatten är så levande. Också ses lite av en förhandsvisning kanske, av vad som skulle kunna hända i alla ekonomier med hög skuld. Förutom Sveriges. Ja, Sverige är typ motsatsen till Japan. Fullt i ladorna. Ja, fullt i ladorna. Du brukar prata om att det är tomt i ladorna i politiken ibland. Men det är fullt jämfört med de andra. Ja, men jag tänker så här, att i Sverige, så om vi ska dra någon konstig snabb jämförelse här, så har vi ett lågt hushållssparande. Alltså vi är fruktansvärt skuldsatta på individnivå. Japanerna motsats. Har ett högt hushållssparande. Där har de rätt mycket deg. För man har ju varit orolig för en krasch i en generation, eller flera till och med. Och lagt pengarna i madrassen nu. Så man sover tryggt på dem. Här istället har vi ju festat loss med bolån och kreditkort och allt möjligt. Ökat vår privata skuldsättning i hushållen alltså. Och här får man hålla tungor rätt i mun. För vi har också en stat som har gjort tvärt emot vad japanska staten har gjort. Alltså vi har amorterat på vår statsskuld länge och sett till att ha torrt krut i händelse av kris. Och det har ju då inte Japan gjort. Så vi har skuldsatta hushåll men låg statsskuld. De har låg skuld hos hushållen men hög statsskuld. Ja, så finns det någon sorts förtroende av att om att staten kommer ju rida ut här med besked om det skulle inträffa en kris, typ som en fastighets eller något annat sorts krisläge. Men något som skulle kunna ske om vi till exempel fick en plötsligt skenande inflation, eller om räntorna på de här bolånen vi har dragit på oss plötsligt det gör ju att det här blir också liksom tvärtom. Samma problem fast tvärtom
jämfört med Japan som ju har en statsskuldsproblem medan vi har då en liksom, hushållsskuldsättningsproblem med bolån och sådär. Så det är ju helt beroende av att räntorna får bli låga i båda fallen liksom. Så det är ju intressant att finstudera nu då när Japan som land plötsligt efter 30 år och med en statsskuld på 230% som bara dignar där i världens tredje största ekonomi. De har fått inflation. Mer om det om en paus. Ja, det kanske. var ju ett dramatiskt upptrappning. Vi tar en jingel. Okej, en gigantisk statsskuld, en inflation som tilltar och ingen förmåga att tolerera högre räntor. Hur tar man sig ur det här om man är Japan? Om man är Japan så försöker man ju få till stånd ett av alla dessa modeord. Vilket då? Som vi slänger oss med nu. Ja, men paradigmskifte. Ja, just såklart. Just det. Ja, så man försöker ännu en gång då lämna den här stagnations- och deflations- och det här är inget kul epoken som man har genomgått i ekonomi. Ja. Nej, och det ska man göra en gång för alla då. Och då ska jag säga, alltså, ännu en gång sa jag, det är ju inte första gången man är på det spåret att nej, men nu får vi rycka upp det här liksom, försöka få någon ordning, få någon normalitet igen. För det är ju som sagt permanenterad krispolitik man för här. Och den som tycker det här med ekonomi är lite spännande och läst lite ekonomisidor de senaste, vad blir det nu, 15 åren eller någonting, har ju liksom kommit i kontakt med begreppet Abenomics. Alltså uppkallat efter då Shinzo Abe, den tidigare premiärministern som ju satte i verket ett program då där man skulle få lite ordning på det här. Men jag råkar veta att du kan mer än mig om det här. Det är klart, höll jag på att säga. Ja, men Shinzo Abes ekonomiska program. Ja, men vi behöver inte prata jättemycket om Shinzo Abes ekonomiska program, men det var... Du har lärt dig det i onödan. Ja, 2010-talets stora omställningsförsök. Jag berättade ju förut här i avsnittet att man gjorde finanspolitiska försök att få igång ekonomin, att ta sig ut ur den här stagnationen medan centralbankerna höll räntorna låga. Det var ett stort försök, det var liksom samordnad finanspolitik och penningpolitik och det var strukturreformer. Men det funkade inte. Varför inte då? Nej, men för att mycket det var dålig timing också. Faktiskt. Nej, men på den här tiden så var hela världen fast lite i en fas av deflation också. Grejer blev inte dyrare. Nej. Kina exporterade deflation, får man väl säga. De byggde upp sin stora produktionsapparat och la det i lador. Och sen skickade de till världen. Dumpade. Jättelåga priser. Och vi hade en långt fortskriden globalisering som gjorde att kostnader slimmades i alla delar av ekonomin, inte bara Kina. Och samtidigt som många delar av den industrialiserade världen gick in i en... det väger faktiskt tungt. En demografisk nednöpning. Just det. Och den har drabbat Japan värst av alla också. Ja, vi skaffar inte 7 barn längre. Nej, man gör inte det. Överlag. Nej. Framförallt inte Japan. Vi skaffar inte ens 2,1 barn per fertil kvinna. Det måste man komma upp i. Det är liksom nyckelnivån. Det är det som krävs för att man ska ha en stabil skattebetalande bas i ett land. Och när man inte får det på plats så blir pensionssystem ganska tunga att bära och därför kanske sparar folk lite mer för man misstänker att det kanske inte kommer finnas tillräckligt mycket för mig. Det kanske inte kommer finnas någon under mig som finansierar pensionssystemet. Och pensionssystemet i sig, det är liksom inte en sparad pott som man går och hämtar ut hos banken, utan det är ju... Det ligger inte i en skattkista. Nej, jag skulle vilja säga att det är mer av en rättighet. Alltså som betalas av den arbetande befolkningen till nästa. Och blir då... Till nuvarande pensionärer. Nästa, ja exakt. Och blir nästa bara en person och där uppe så är det 7 personer som vill ha pension. Dyrt. Då blir det tufft. Så jag igen. Ja, men det är problematiskt där. Och Abenomics lyckades ju inte då, kan vi spoila alla som hade tänkt att se filmen om Abenomics. Även om det såg bra ut ett tag, men det visade sig att det var ju liksom strukturellt fel i Abenomics då, att man satsade på att importera inflation helt enkelt. Att man kunde ju dessutom då liksom se att oj, här kommer det inflation, men man lyckades aldrig förankra den, som det heter då,
inuti landet. Alltså den kom inte inifrån landet utan den kom bara utifrån. Och det är ju liksom, tar oss ju åter till kärnan här nu, att Japan har ju nu ändå fått en ganska ihållande inflation här nu. Nu har man haft det i snart 4 år, en inflation kring målet då på 2%. Och Bank of Japan har nu liksom indikerat, man har sagt att nu är nollräntepolitiken över liksom. Ja, räntan, det här är ju väldigt viktigt i inflation. Det är någonting som vi pratar väldigt mycket om också. Det är det du sätter fingret på är de här psykologiska inflationsförväntningarna. Alltså det finns i ganska många olika enkätundersökningar också. Vad tror man om inflationen om ett år? Sådana saker är ganska viktiga. Och det har det inte varit på väldigt länge, ska man säga. Inflationsförväntningar har ju varit någon sån här grej som många makroekonomer har sagt. Så, det där lägger vi på sophögen, för folk kan inte det här med inflation. Så de har ingen aning om vad de ska förvänta sig. Ja, de trodde inte att folket kunde. Men vi kanske vill komma tillbaka till den här folkbildningen. Ja. Att folk har koll på det här nu. Exakt. Just nu, för att komma tillbaka till det du sa om att nollräntepolitiken är borta, så har Bank of Japan en ränta på 0,75. Och man har övergett den extrema penningpolitiken, alltså man har avslutat de här kvantitativa lättnaderna. Man håller inte på med yield curve control längre till exempel. Där får vi ju pausa, om du ska säga ord som yield curve control tillsammans. Räntekurvskontroll. Vad säger man? Ja, det är ju om QE, alltså quantitative easing, är sånt här, kollar jag smart och kan ekonomibegrepp, så är det här ännu värre, skulle jag säga. Ja, nu får du det kan jag ge till er, och det går fort faktiskt. Lära. Jag skulle förklara yield curve control, alltså räntekurvskontroll, som en underkategori till kvantitativa lättnader. Alltså man använder ju kvantitativa lättnader för att trycka ner avkastningen på statsobligationer. Det var de här som gick in i butiken och skulle köpa där det redan fanns köpare. När många köper statsobligationer så sänks avkastningen på varje statsobligation. Och då köper man någonting med högre risk och får lite avkastning istället. Ja, men exakt. Räntekurvkontroll det är samma ekvation, men man angriper bara från en annan vinkel. Alltså istället för att sätta målet på att vi ska köpa en satt mängd statsobligationer varje månad, så sätter man målet på att nå en specifik avkastning. Alltså man stödköper tillräckligt mycket för att nå just den avkastningen. Och på så sätt kan man också då ge lite mer förutsägbarhet till marknaden. Ja, man meddelar marknaden det här. Ja, alltså att era lån, de kommer inte bara vara billiga, för det är väl det man förmedlar med kvantitativa lättnader, utan de kommer förbli exakt så här billiga. Just det, men nu har man då alltså inflation helt plötsligt också då här. Var kommer den ifrån? För den är ju inte importerad då, får man ju anta. Så att den har kommit inifrån landet. Vad är det som händer liksom? Nej, men vi kan väl komma tillbaka till det här, att nu har vi ju haft en lång, så pass lång demografisk nednötning att det faktiskt känns. Alltså barn per fertil kvinna i Japan, det ligger någonstans på 1,2. Och det här har gått ner länge nu, vilket lett till att arbetskraften är rejält underdimensionerad. Och det här leder i sin tur till att företag börjar slåss om kompetensen. Just det. Och när man slåss om kompetensen, hur gör man då liksom? Tack för ledande fråga. Det gör man ju såklart då genom löner och förmåner och så vidare. Friskvårdsbidrag. Friskvårdsbidrag är det största vapnet för att slåss. Ja, nej, det är löner såklart. Och det här är någonting nytt i Japan. Alltså det är att man slåss genom löner. Och det är en bärande del av något som har kommit att kallas för Takashinomics. Ja, just det. Och det är det som är det nya hoppet nu också. Just det. Takashinomics. Det är hoppet om en radikal omställning och en exit från den här krispolitiken efter att Abenomics stöp. Ja, och det är ju då uppkallat efter den nytillträdda premiärministern som heter Sanai Takaichi. Och hon vann då ett nyval dessutom i början av februari här. Hon vann ju valet förra året. Och sen så blev det en nyval då, för hon ville stärka sina positioner. Stärka sitt mandat. Ja, men det får man ju säga. Men hon kände sig, nu har vi svung i opinionen, så nu ska vi liksom ta över det här och få ett riktigt bärkraftigt mandat så att vi kan göra faktiska omställningar och kanske till och med skriva om konstitution och såna här grejer liksom. Så att man kan riktigt få till reformer på ett långvarigt sätt då. Och det man vill göra är att stimulera löner? Eller vad vill man? Men nej, alltså, det finns ju mycket här. Det är ju försvarspolitik och mycket sånt involverat också då. Men Japan är ju ett land som har varit fast i en liksom deflationsspiral och har jättestora demografiska bekymmer. Men det finns ju massvis att göra också, liksom rycka upp den liksom
pacifism som har rått i Japan, att man har ju vilat på ett liksom, dekret om att man inte ska ha någon militär i princip. Och nu med den trend som finns i geopolitiken så känner man ju att det här börjar bli lite farligt. Så då är det ju sådana variabler som ska lättas upp. Men sen så har vi ju då nått dit hand också då att nu har man 2/3 majoritet i parlamentet. LDP då, alltså Liberaldemokratiska partiet som Sanai Takechi är premiärminister eller som hon är partiledare för. Så nu finns det ju terräng att lägga under sig i snabb takt här då. Just det. Och bara så att vi hovar in den personen som zonade ut efter det här YouTube-klippet som vi lyssnade på i 3 minuter. Man vill ha inflation i Japan. Ja, det vill man. För då kan man ju börja bete sig som en normal ekonomi igen. Alltså sån ekonomi som man lär sig om på Handelshögskolans nationalekonomiprogram eller någon annan universitetsutbildning. Som varken du eller jag har gått. Ja, du har gått. Jag gick ju lanthandel i Göteborg. Just det. Ja, men det är då alltså en normal ekonomi. Det är en sån som det står om i skolböckerna. Inte en krisekonomi som lever på artificiellt låga räntor och stödköp från centralbanken. Liksom. Och nu kan man istället ändra då på relationen mellan skuld och ränta och tillväxt och få en mer hälsosam och konventionell logiskt sund ekonomi här då, tänker man. Men det är ju ingen spikrak väg dit Vad är efter det 30 år av krispolitik. Ja, det förstår jag. Vad är det man vill göra då? Ja, man vill ju använda inflationen då. Hålla den på en lagom hög nivå. Jag vet inte om lagom, man brukar prata om att lagom är ett ord som bara finns i svenskan. Men det är just vad man vill göra i Japan. Man vill hålla liksom inflationen på en lagom hög nivå så att statsskulden minskar i relativa mått då. Okej, det här får du förklara vidare. Ja, så här då att statsskulden är ju en siffra. Om man börjar med att utgå från det. 230 sa vi. Ja, men det är ju procent då. Men statsskulden, om man betraktar den som ett nominellt belopp istället. Då om inflationen äter på skulden mer än vad skulden kostar i ränta. Alltså, då minskar den ju i reala termer. Och då kan man ju väga in då den enklaste förklaringen av vad inflation är. Det är ju att pengar minskar i värde. Så det kommer ju också hända med skulden då. Att den kommer förtvina. Den kommer urholkas i relation till den övriga ekonomin. Ja, och för Japan så är det här då, det kan ju bli en väldigt elegant lösning att få bort skuldkvot 230%. Så man behöver kanske inte ta till med så kallade austerity measures som man pratade om i Grekland till exempel. Att man bara kapade allt som hade med välfärd att göra, höjde pensioner, sålde ut en massa statliga tillgångar och gjorde det rätt jobbigt att vara grek liksom, under en lång tid. Och liksom, befolkningen får genomlida sin skuldkris liksom, eller överleva sin skuldkris bäst de kan. Liksom. Det är inte så kul och liksom, allt bara skärs ner och vissa strukturer förfaller liksom, och ja. Det brukade ju smutskastas greker att de fick inte gå i pension när de var 35 längre utan nu var de tvungna att vara 48. Så vi pratar om fransmännen nu. Ja, precis. Exakt sådana grejer. Och allt det här då kan Japan undvika genom att låta inflationen käka upp skulden, tänker du? Ja, det är väl tanken bakom, det är tanken bakom att man ska göra just så. Att inflationen får äta upp den här skulden bara. Men det kommer ju ta tid. För om man skulle låta inflationen äta upp skulden snabbt, då får man ju bara flytta sig på hyperinflation och det går inte riktigt. För då kraschar ju allt. Så det är just lagom som är begreppet som är bra här. Men det kommer ta tid, det är alla rörande ensom då. Och det måste ta tid. Ja, precis. För det blir ju en balansakt det här då. Man vill inte att det ska dra iväg i hyperinflation och utplåna skulden snabbt, för då kraschar allt ändå i hyperinflation. Eller ens hög inflation liksom. Så man vill ha en inflation, men inte en inflation som drar iväg och måste då hanteras med högre räntor. För då sprängs ju statsbudgeten istället liksom. Så det är ju det som är balansgången här.
Man kan inte ta till med drastiska räntehöjningar som gör statsskulden så dyr att budgeten sprängs. Och vi får de här trista Greklands åtgärdslösningarna framför oss. Jag ser framför mig att det är en balansgång, verkligen. Men kommer man klara det här då, skulle du säga? Ja, jag kan svara vad jag tror, men jag måste ha en jingle. Okej. Jag är tillbaks. Och jag lovade att svara vad jag tror. Men det kommer jag inte göra. Fegis, som Leif Pagrotsky kallade mig en gång. Hur som helst. Tack Leif Pagrotsky. Jag tror att Japan faktiskt har en chans att navigera den här situationen bättre den här gången. Och det är ju för att inflationen inte bara är importerad som under Abenomics, när det framförallt var höga energipriser som ledde till inflationsimpulser i Japan och så vidare. När de försvann så dog Abenomics, enkelt förklarat. Och så är det inte den här gången. Nej. Den här gången har vi ju den här strukturella arbetskraftsbristen som vi pratade om. Demografiproblemen är obevekliga och det är konkurrens om arbetstagare. Och höjs löner. Och det leder till att folk har mer pengar, de spenderar mer och de trycker upp inflationen. Och det här är helt avgörande, för då får inflationen då förhoppningsvis en helt annan uthållighet än om den drivs av externa faktorer, av globala chockimpulser liksom, som man inte kan kontrollera på samma sätt. Och du pratade om att du skulle ha en inflation som är lagom. Man kan ju inte kontrollera de globala delarna heller. Så att det här är väl det enda sättet då att försöka dansa vackert kring det här inflationsmålet som man har satt upp då. Och det är ju att man har den här alltså den ankrade inflationen som gör att folk tar det på allvar nu då, eller makrofolk kanske, samma som du. Jag faktiskt pratar om det här väldigt mycket nu. Det är mycket intresse. Du har skrivit några uppslag om det här till Finansmagasinet också. Ja, det har jag gjort. 3 uppslag blev det faktiskt. 3? 3 uppslag. Och nu vill jag berätta något ganska häpnadsväckande här. Nej. Vadå? Kanske överdrev lite, men jag tänkte att vi skulle ge oss på och förklara begreppet carry trade också, som ju är väsentligt här. När man ska titta lite på hur påverkar det här världen i övrigt. Varför sitter vi här och pratar om japansk ekonomi överhuvudtaget? Jag är bekant med carry trade, tänker jag. Men vad är det för något? Det är då liksom en global dimension av det här. Liksom anledningen till att vi sitter och pratar om Japan är inte bara att det är intressant för Japan, utan att det här sprider sig i ett globalt system där Japan är ganska stort. Så den här omställningen den är svår att se konsekvenserna av, kan man säga. Och då framför allt för världen, för att det finns då en så kallad carry trade-funktion med Japan och japanska yenen, alltså den japanska växelkursen. Så bortom att det här kommer bli liksom ett exempel som man studerar när det väl är genomfört eller när det väl har misslyckats, som liksom, hur ska man göra och inte göra för att ta sig ut ur sin potentiella skuldkris. Det kommer redan nu konsekvenser för hela världens marknader då genom carry trade-fenomenet. Alltså det fenomenet som varit under en lång tid här, att man eftersom att Japan har experimenterat med penningpolitiken och haft extremt låga räntor, så har carry trade-fenomenet varit att låna upp yen i Japan, i princip då räntefritt, och sen växla dem och investera i andra länder. Ja, precis. Och det här har ju varit liksom en lånemotor för investerare som flyttat kapital ut från Japan och liksom in i tillgångar utomlands som har en högre avkastning då. Och det här har ju varit liksom ett av de tystaste men allra mest kraftfulla vapnen som har funnits, eller vapenverktyg eller vad man nu ska kalla det då liksom. Buy the dip. Ja, exakt. Man kan säga att det har varit en väldigt kraftfull kapitalström i världsekonomin som har haft en klar väsentlighet liksom. Och så länge japanska räntor har varit nära noll så har det fungerat jättebra. Och nu är de ju inte lika mycket nära noll, och det visar sig att det här var ju kanske ingen naturlag att det skulle vara så här för evigt. Och då förändras ju kalkylen här också då. För det lånas inte alls lika mycket nu, och det blir till och med rationellt att kanske ta hem kapital till Japan. Och då när kanske då till exempel stora japanska pensionsfonder eller institutionella investerare överlag från Japan flyttar hemåt då,
då händer någonting med liksom de här massiva volymerna av kapital gör att räntor utanför Japan också kan pressas upp då. När det inte finns lika hög kapitaltillgång längre. Just det blir den omvända konkurrensen i butikerna och statsobligationer. Precis. Och det påverkar valutakurser och det skapar volatilitet på marknader som inte överhuvudtaget liksom ses som ihopkopplade till japansk inrikespolitik, liksom, om man säger. Vi har ju till och med misstänkta rörelser eller strömningar som kan sitta ihop med det här. Ädelmetallerna kanske du tänker på? Ja, men absolut att det kan vara kopplat, men också hur yen stärkt sig. Ganska betydligt mot dollarn. Det är fortfarande på väldigt svaga nivåer om man tittar på lite längre tid. Men det ser ut att liksom hänga ihop med lite förändrade riskpremier på något vis. Att valutaförväntningar och kapitalflöden som tidigare har varit bundna då i yen carry trades nu frigörs och ska leta ett nytt hem. Ja. Och även om det, alltså, oavsett om det hänger ihop eller inte, vilket det nog med största sannolikhet gör, så speglar ju här ändå att det här är mer än inrikespolitiskt gissel för Japan, utan det här är liksom en kugge i ett globalt maskineri, eller vad man ska säga. Men Takashis projekt då, det som nu då kommer att kallas för Takashinomics. Japan ska ha lagom inflation för att kunna nöta ner den egna statsskulden. Det ska växa, det ska normaliseras och det ska bli en ekonomi som rör sig framåt snarare än en som bara administreras och lever på institutionell stabilitet men stagnerar permanent. Det är en existentiellt viktig tid i Japan, eller vad ska vi säga? Ja, och det får man ju säga att det är. Och det är därför många bedömare nu då beskriver Japan som ett stresstest och riktar väldigt mycket fokus dit då för att utröna hur liksom avancerade ekonomier överlag ska lösa de här problemen som ju många av dem har då med höga statsskulder, och att Japan då, om man lyckas, kan bli skolbildande, eller vad man ska säga, för hur det ska göras. Då har vi liksom en manual så vi kan plocka fram. Ja, eller vi ska ta och gå samma resa. Nja, kanske man ska säga ändå. En kvinna som heter Sayuri Shirai, som jag intervjuade inför det här reportaget om Japan i Finansmagasinet. Hon är då en av världens mest eftersökta. Hon är en av världens mest anlitade makropolitiska experter om Japan. Hon har suttit i Bank of Japans direktion och så här. Ja. Hon tycker väl att man kan inte dra det så långt som att det blir en manual som alla bara så här, okej, då lägger vi fram den här och så ska vi se, då börjar man med att ha lagom inflation. Utan det blir svårare än så, som att länder är olika. Aha. Och Japan är extremt och andra länder är inte lika extrema. Men har Kina problem? Det är alltid sånt antiklimax när de smartaste ska prata. Ja. Men hon säger ändå att det kan bli lärorikt. Ja. Ingen manual, men lärorikt. Alla länder har sina egna särarter och problem, som sagt. Japan då, sin demografi till exempel. Ja, men det känns som att de bara ligger i framkant där. Ja, men vet du vilka som ligger ännu mer i framkant? Kina kanske, eller? Nej, de är också väldigt svåra problem. Men Sydkorea, alltså vad sa vi? Japan ligger på 1,2. Sydkorea ligger på 0,6 barn per fertil kvinna. Det är brutalt. Ja, det är få. Ja, där har man problem. Det är inte lagom. Nej. Men Sayuri Shirai, hon förutspår då att vi kan komma och få se en upplösning av allt det här, som är en lägre jämviktsränta. De ska alltid dra det dit, de smartaste. Jämviktsränta, det är ett begrepp. Ja. Det är ju den heliga graalen inom nationalekonomi. Ja, precis. Och då skulle jag säga en lägre jämviktsränta innan det här, liksom, den gamla normalen, eller vad man ska säga då. Alltså det läget som var innan finanskrisen då. När man hade och jämviktsränta, skulle du förklara det? Ja, men det är alltså, om man tänker sig en tid där ekonomin är i balans, alltså där det inte finns några externa chocker som stör på något sätt. Vad är då en ränta där som inte bromsar ekonomin och som inte heller gasar på ekonomin? En perfekt jämvikt. Det blir såklart en sån här, det har alltid varit en teoretisk helig graal att försöka räkna ut exakt var den ligger. För det lägger till grund för många av de här Excel-dokumenten som man ska ploppa in sina siffror i och bygga prognoser av. Vilket jobb man har, eller du har.
Men så det som kan hända då, säger Sayuri Shirai, det är att vi får en lägre jämviktsränta om de här strukturella faktorerna, alltså som demografi, som, jag vet inte, det finns en massa sådana potentiella påverkanskrafter liksom. Om det visar sig att de dominerar i ekonomin liksom, då kan det bli en lägre jämviktsränta. En ny normal, tänker hon. Ja, på. precis. En ny normal med en ekonomi då där allt det här faktiskt blir permanent, mer eller mindre. Alltså det vi pratat om med höga skuldnivåer och mindre politiskt vad ska man kalla det? Manöverutrymme för att man måste förhålla sig till penningpolitiken, och penningpolitiken måste sin tur förhålla sig till finanspolitiken. Så det blir ett lite låst läge där. Snävare ramar, och där det inte längre går att kalla det här för ett undantag utan ett grundvillkor typ. Och då blir Japans utveckling inte längre bara ett undantag då, utan en utgångspunkt för hur modern avancerad ekonomi faktiskt typ kommer behöva fungera. Helt enkelt väldigt, väldigt intressant. Jag hade inte så mycket. Ja, men det är dags att börja runda av kanske. Ja. Okay. Så låga räntor och centralbanksstödköp i marknader och kontrollerad inflation och allt det här, lagom inflation. Vad är problemet med det egentligen, skulle du säga? Att vi liksom bortom risken att det visar sig att inflation som faktiskt är okontrollerbar kan dyka upp. Vad liksom, kan man inte bara köra det här så länge det går? Det hör man ju på sättet du ställer frågan, att nej, det finns ett par problem. Dels då att det kan kännas rätt obehagligt att man matar in så mycket risk i systemet, för det är ju det man gör. Att det smäller så rejält då i så fall om systemet skulle gå i däck. Sen har vi problemet som är det som kan påverka politiken, förmögenhetsojämlikhet också. Alltså det här med att noll och till och med minusräntor och stödköp i marknader från staten, är det ett recept på... Det har visat sig att det är ett recept på ojämlikhet, eftersom att de som har mycket mer, det är de som drar mest. Så de som har mycket i ingångsläget får ännu mer? Ja, eftersom att tillgångsvärdena sväller här liksom. Och så blir det ju när det liksom trycks ut pengar i det finansiella systemet, men som aldrig riktigt når hela vägen ut i realekonomin. Det gäller fastigheter, obligationer, aktier och liksom konstigare tillgångsslag också, kryptovaluta och dylikt. Att ta risk blir billigare, och de som hade då stora tillgångar i inledningen av den här fasen eller festen, de har fått se en ganska massiv tillgångsinflation. Att deras tillgångar har blivit mer värdefulla. Men de som inte har haft någonting i ingångsläget, de som inte ens har kunnat låna, de har ju då inte gynnats lika mycket. Och jag nämnde att det här kommer liksom bli att det letar sig in i det politiska, är att det här skapar det man brukar kalla för en K-utveckling i ekonomin. Alltså att vi har några som utvecklas åt ett håll och en annan grupp människor som utvecklas åt ett annat håll. Och det skapar i sig ett polariserat klimat där riskerna och spänningarna ökar i samhället. Varför kallas det för K-återhämtning? För bokstaven K då. Men man tänker sig någon sorts grafliknelse där. Exakt. Och man kan ha K-resonemang i många delar. Jag tror att jag hade det lite top of mind nu, för att man pratar väldigt mycket så i USA. Att man ser att ekonomin tuggar på, men man ser också att det är väldigt stor del rika människor som driver på konsumtionen. Och att en stor del fattiga människor som tappar efter, som är den här undre delen av stödbenet i K. Ja. Så de som liksom inte haft någonting i ingångsläget av den här räntefesten har inte gynnats. Men det fanns ju idéer som sa att det kommer de visst göra, men varför har de inte gjort det? Nej, det vet jag att du vet också. Jag ser det. Så du får svara själv här. Tack. Ja, men det beror ju då på det här med att liksom enskilda tillgångsägare, även superrika, bara liksom äter 3-6 gånger per dag. 3-6. Ja, men så en person med liksom stora och högt värderade tillgångar konsumerar ju inte så extremt mycket mer än en fattig. Eller liksom. Det är inte ett linjärt samband. Nej, precis. Så visst, liksom en finare bil om man äter på dyrare restaurang.
Men på det stora hela så blir det liksom inte en jämförbar effekt som den som blir på tillgångsinflationssidan, alltså avseende förmögenhetsfördelningen. Så det blir liksom ingen det blir inte i närheten av en lika stor effekt på konsumtionen som det blir på tillgångssidan. Och det rör liksom inte ens nålen på efterfrågan i ekonomin. Och det är ju det som är intressant då, för det är ju efterfrågan som kan driva inflationen i ekonomin. Och det reglerar liksom inte tillbaka där då. Och ja, det är ju därför varför så kallad trickle-down economics visade sig vara en myt. Man ska säga. Alltså att det ska genomsyra hela systemet. Allting tricklade inte ner. Nej, det gjorde inte det, visar sig. Så den här typen av bred förmögenhetsuppumpning, den har inte slagit igenom och stimulerat hela ekonomin, utan bara först och främst de med väldigt mycket tillgångar i ingångsskedet. Alla andra hamnar allt längre bak på bakvagnen. Du sa här, nu när vi har hamnat i fördelningsekonomins träsk. Du sa att man undvek anarki med det här hanteringssättet som jag pratat om, alltså stödköpen från centralbanken och så vidare. Ja. Men det kanske också då riskerar att leda till anarki till slut. Ja, okay. är väl summan här då. Ja. Alltså att om alla tillgångar till slut samlas hos en så liten del av folket, just det, att det utlöser revolt. Så nu då är det Karl Marx visionen om den kapitalistiska ondskan blir förverkligad här då liksom. Så långt har ju uppenbarligen inte experimentet gått än. Men det här är ju kanske en snillrik avrundning ändå. Att man inte ska, jag vet inte, eller att det finns något som talar för att man kanske inte ska gå för långt ut på isen ändå. Slöt cirkeln. Ja. Ja, jag har inget att tillägga. Nej, men då hörs vi nästa vecka. Det gör vi. Hej då. Hej. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.